She has sandwiches. Hon har mackor. Hon har mackor. Hon har mackor. Hon har mackor. They have a newspaper. Det har en tidning. Det har en tidning. Det har en tidning. Det har en tidning. They have pens. Det har pennor. Det har pennor. Det har pennor. Det har pennor. He is driving a car. Han kör bil. Han kör bil. Han kör bil. Han kör bil. They are reading a newspaper. De läser en tidning. De läser en tidning. De läser en tidning. De läser en tidning. They are eating apples. De äter äpplen. De äter äpplen. De äter äpplen. De äter äpplen. She's reading a book. Hon läser en bok. Hon läser en bok. Hon läser en bok. Hon läser en bok. The man is driving. Mannen kör. Mannen kör. Mannen kör. Mannen kör. The boy is not driving. Pojken kör inte. Pojken kör inte. Pojken kör inte. Pojken kör inte.